Then if When you're holding lost, mumps at me, you tabbed can a find the following legacy. one. Shook. Jag har inga problem överhuvudtaget med de här tierriftsen bara så vet. Utan jag farmar dem verkligen bara för att jag behöver levela gems. Men min bild är gjort för att döda vanliga gems. Jag donis, va? Min passiva är uppe! Hello darkness my old friend, I've come to talk with you again. Because a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping. And the vision that was planted in my brain still remains within the sound of silence. In restless dreams I walked alone, narrow streets of cobblestone, 'neath the halo of a street lamp. I turned my collar to the cold and damp. When my eyes were stabbed by the flash of a neon light, it split the night. Allemaal hardcore luisteren, want de mensen die de denken dat wij Mongolen zijn zelf een stelletje Mongolen. Hardcore is leven, wij zijn hardcore, en hardcore will never die! Spelar ingen roll om man kläpper 2-3 stycken, alltså det spelar. Det är liksom 3 stycken kan jag hantera, det säger. Men fucking 5 alltså. Okej, 4 kan jag hantera. Men 5 alltså, det går inte. Alltså du vet, 5 kan jag hantera, men det fryser bomben liksom, det går inte. Nej. Det är ingen chans. Ah, jag lyckas det fryser bomben också. Ah, men då är jag bara gud, det är lugnt, det är lugnt. Jag sköt ner med fucking... Okej, Måns, det jag vill att du ska göra är att krascha in i Thomas. Okej. Okay. Jag shankade Thomas 3 gånger, han shankade mig 2 gånger och vann. Shank off. Here we see Thomas in his natural habitat. Alltså jag kommer genuint behöva starta om min dator. Har du testat kontroll och delete? Det är på riktigt svart, allt är svart. Har du testat B till din lokala Jesus? Jag gör det. Fuck shit you. Men lägg av, Johnny. Lägg av, det var 30 minuter sedan nu. Delay. Men